Ja, här står jag med Anneli Hallqvist, ombud från Hallstahammar. Är det här din första stämma? Ja, det stämmer. Det är det. Det är jätteroligt att vara här. Vad har varit den största höjdpunkten hittills? Självklart valet av partiordförande, utan tvekan. Och du tycker att det varit en bra ordförande, eller? Jag ska vara ärlig, jag har röstat på Anna-Karin, men jag tror absolut att Annie kan ro det här i land. Det blir inga problem. De jobbar bra alla tre. Har du funnits med i någon speciell kommitté? Ja, kultur. Vi började första kommittén här på stämman. Så. Och där den gick igenom kommittéernas förslag, eller fick ni slåss för någon fråga? Nej, faktiskt. Det var lugnt. Den kommittén var ganska lugn. Vi fick igenom det mesta och det gick smidigt. Vad är det du tror du kommer bära med dig hem till Hallsta som det största minnet ifrån den här stämman? Det blir svårt. Vi har ju ganska mycket kvar. Jag vet att vi har banketten kvar också. Den är jag väldigt nyfiken på. Det ska bli kul. Det blir väldigt snurrigt att försöka få ihop någonting. Men jag ska nog försöka förmedla något ganska bra och väldigt mycket idéer och inspiration för med mig. Är det här laget som kommer att göra att Centerpartiet når de framgångar som man hoppas på, tror du? Ja, det tror jag faktiskt. Absolut. Kanske inte vid nästa val, men om inte annat då valet därpå. Så. Det tror jag på. De är starka. Vilken fråga tror du kommer bli de viktigaste för framtiden? Ja, jag vet ju att vi har precis haft utbildning. Jag tror att vi måste vara mer med och slåss lite för utbildningen. Vet att det tappar jag ordet, men ja, det är bra. Vad ska man säga? Inte invandrarfrågor, heter det? Integration. Ja, integrationsfrågor. Det är också väldigt viktigt att vi går med i debatten och visar vår ståndpunkt i detta. Det ska ju tas ett antal program och bland annat ett om nybyggarlandet Sverige. Hur ställer du dig till det, nybyggarlandet Sverige? Ja, bra fråga. Jag tror helt klart att det är bra att vi satsar på det och att jag tror att det är en bra bild på var vi vill komma någonstans och ger positivt tänkande för folk i Sverige på just invandringen. Att vi får se det positiva i det hela och se vad vi kan få in, vad de kan hjälpa oss med, vad de kan bidra med. Jag tror det blir bra. Då tackar jag dig, Anneli. Du får ta dig in i stämmolokalen och göra ditt jobb. Ja, tackar så mycket. Tack.